SD-regeringens politik monterar ner Sverige. På område efter område så saknar de faktiskt en tydlig plan och det ledarskap som krävs. Sverige har en rad stora problem där regeringen inte gör tillräckligt. En kostnadskris för svenska hushåll som kämpar med att få ekonomin att gå ihop. En allvarlig sjukvårdskris med stora nedskärningar som drabbar både personal och patienter. En allvarlig gängkriminalitet där regeringen inte förmår att göra vad som krävs för att i grunden knäcka gängen. Och därtill ett ökat terrorhot mot Sverige och svenska folket i ett allvarligt säkerhetspolitiskt läge. SD-styret monterar ner istället för att rusta Sverige. Men det finns en annan väg. Vi har klarat kriser förr, som pandemin och som ekonomisk kris. Vi vill annorlunda. Är du med oss? I sådana fall borde du bli medlem i Socialdemokraterna.